är magiskt. Otroligt kul att Sverige har fått EM. Never been to any place like this before. It's very big. I dreamed of it last year and now I'm here and I really like it. The organization is perfect. Everything is good. Verkar som att allting fungerar fantastiskt bra. I'm very excited. This is my first European Championship. Att vara här nu och kunna stå på startlinjen är jättekult. Everything is good organized and very cool and I really like it here. I think my phone is full of scenic shots every time you get to the top of the hill. It's just beautiful here. Egentligen så är den ju en av de bästa i Sverige tycker jag. It's the coolest track I've ever been on. Beautiful. Really, really technical course. Fun to ride. It's the right level for these riders that want to progress on to World Cups maybe next year as juniors. Yes, superb. Oh, this is amazing. So many racers and parents and wonderful. Det är otroligt kul när man kommer och kör och så står det flera hundra personer och bara tittar och ropar och skriker heja Sverige. It gave me extra energy. Helt underbart att det är så mycket folk liksom. Vi jobbar ju med evenemang, stora som små, men det här är ju sånt som vi vill göra så ofta som möjligt. Stora internationella evenemang och när man ser att de trivs då går man och njuter lite, så är det. Jag tycker klubbarna till exempel är ju otroligt bra etablerade arrangörer och det märks verkligen att Jönköping är detsamma. De är vana vid stora arrangemang vilket gör det mycket lättare för oss att samarbeta. Men helt plötsligt fick ju 2025 ett syfte. Det här blir ju det absolut roligaste vi har gjort på Hallby. Vi har arrangerat SM där, men det är 10 år sedan. Och sen efter det, stora men inte alls så här stora tävlingar. Så det här blir jättekul. Jag tror att de europeiska åkarna kommer bli överraskade generellt. För att se att vi har så fruktansvärt bra banor i den här bygden. The best of the event, I think just the whole thing. I think the organization is superb. The scenery, the course is superb for riding. De har skitkul och det är det som är syftet med det här. Det är så en rolig grej för ungdomar. Vad händer med dig när du ser det? Ja, men jag blir jätteglad. Det är det går ut på. Skitkul.